Kammaren övergår då till att debattera svaret från näringsminister Ibrahim Baylan, Socialdemokraterna, på interpellation 622 av Alexandra Anstrell, Moderaterna. Företag som nekats korttidsstöd. Ordet går då först till näringsminister Ibrahim Baylan. Varsågod. Tack, fru talman. Alexandra Anstrell har frågat mig hur jag avser att säkerställa att Tillväxtverket ges förutsättningar att fatta korrekta beslut rörande korttidsstödet. Hur jag avser säkerställa att ansvarig myndighet skyndsamt betalar ut stöd till de personer som är berättigade till det och hur tidtabellen för detta ser ut samt om det är min bedömning att det krävs några förtydliganden i regelverket och vilka åtgärder jag vidtar i så fall. Regeringen arbetar intensivt med att hantera konsekvenserna av den pågående pandemin och har presenterat ett flertal stöd för att mildra de ekonomiska effekterna för företag och företagare. Ett av dessa stöd är stödet vid korttidsarbete. Stödets omfattning har överskridit alla initiala prognoser, både vad avser hur länge stödet har behövts, antal ansökningar och den sammanlagda storleken på utbetalda stödbelopp. Dessutom har det inneburit en mycket stor och ny uppgift för Tillväxtverket. Regeringen har därför vid ett flertal tillfällen tillfört Tillväxtverket medel för att det ska vara möjligt att hantera processen kring stödet vid korttidsarbete så effektivt som möjligt. För att bland annat korta handlingstiderna har Tillväxtverket genom en extra ändringsbudget som beslutades av riksdagen den 24 mars i år fått ytterligare 265 miljoner kronor i anslag. Tillväxtverket har också rekryterat närmare 250 nya handläggare sedan början av 2021 för att skynda på handläggningen. Det är självklart att de lagar och regelverk som finns ska följas. Det är ju uppenbart att Tillväxtverket har brustit när det gäller hanteringen av överklaganden. Nu är det viktigt att myndigheten vidtar kraftfulla åtgärder för att förebygga att det inte ska hända igen. Regeringskansliet har vidare täta kontakter med Tillväxtverket och myndigheten arbetar med en åtgärdsplan som kommer att följas upp kontinuerligt för att se att den får önskad effekt. Fru talman, företag som drabbats ekonomiskt av coronapandemin har från och med den 29 mars i år kunnat ansöka om stöd vid korttidsarbete för perioden december 2020 till juni 2021. Utbetalningar av beviljat stöd till företag påbörjades under vecka 14. Företag som söker stöd för hela perioden december 2020 till juni 2021 kommer att kunna få 6 månaders stöd utbetalt efter att ansökan beviljats. Det vill säga för december 2020 till maj 2021. Företagen gör sedan en avstämning i juli och söker då vid behov stöd även för juni månad. Tack. Fru talman. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Alexandra Anstrell, Moderaterna. Varsågod. Tack fru talman och tack ministern för svaret. Uppdrag granskning avslöjade ju innan påsk att Tillväxtverket gång på gång har fattat en rad felaktiga beslut kring det här med korttidsstöd till företag under coronapandemin. Ett av felen rör den så kallade jämförelsemånaden, vilket används för att se vilken lönenivå de anställda hos ett sökande företag har legat på. Myndigheten använder fel månad och följer inte lagen, enligt både förvaltningsrätten och kammarrätten i Stockholm. Förvaltningsrätten har i minst 20 domar konstaterat att Tillväxtverket inte följer lagen när det gäller jämförelsemånaden. Tillväxtverket har försökt driva mål vidare men nekats prövningstillstånd i kammarrätten. De har nu överklagat till högsta förvaltningsdomstolen. Men flera av domarna har redan vunnit laga kraft. Och i slutet av mars låg över 5200 överklaganden på hög och skulle förväntas avgöras i förvaltningsrätten. Det här handlar alltså inte, fru talman, om något enstaka fall. Nu har det dessutom visat sig i många av de ärendena som myndigheten har skickat in att de inte är kompletta, att det saknas massor av saker i de olika ärendena, varför det dröjer ännu längre tid innan de kan avgöra vad som är rätt och fel. Ministern säger i sitt svar att Tillväxtverket har brustit när det gäller hanteringen av överklaganden och att det är viktigt att myndigheten nu vidtar kraftfulla åtgärder för att förebygga att det här inte ska hända igen. Ministern sa också tidigare i debatt att lösningen är mer pengar till Tillväxtverket.
Men jag måste ändå ställa frågan, om Tillväxtverket nu tolkar lagarna på eget sätt, är inte lösningen något annat än mer pengar då? Ytterligare problem som många företagare har hört av sig med, det är att Tillväxtverket skulle vara en myndighet där man inte får en egen handläggare att ha kontakt med. Att man vid telefonkontakt med Tillväxtverket, att det inte finns någon som kan svara på vart i hanteringen just mitt ärende befinner sig i och när man kan förvänta sig ett svar. Och att det är oerhört långa svarstider. Min fråga är, ministern och regeringen okej med att vi har en myndighet som har ett sånt uppfattat beteende att de till en milda grad verkar sakna helt service? Som att uppfattas motarbeta företagare och då egentligen också sitt egna namn, Tillväxt. En del företagare har nu varit utan stöd under stort sett hela pandemitiden. De har fortsatt att betala ut löner, skatter, arbetsgivaravgifter. Men någonstans får allt ett slut. Frågan är bara vad som kommer först. Pandemins slut eller företagarnas ork? När många företag ska göra nya ansökningar så ska man fylla i rutan. Är ditt företag på obestånd? Efter upp till 13 månader utan utbetalt stöd så är det många som måste tvingas fylla i ja på den frågan. Då sållas ju ansökningen per automatik nästan bort eftersom stöd bara ska utbetalas till livskraftiga företag. Många företag kommer alltså inte kunna söka för att de har hamnat på obestånd och det är på grund av Tillväxtverkets oförmåga att handlägga deras ärenden. Då undrar jag, fru talman, hur ministern ser på det här och vad säger ministern till de här företagarna när stöden inte når fram? När i praktiken så tvingas företagare ligga ute med pengar i upp till 13 månader. När kommer stöden? Tack. Tack för det, näringsminister Ibrahim Baylan, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Vi tar den sista frågan först. Det är ju så när det gäller kompletta handlingar så är det precis som jag sa i den förra debatten, den här omgången från december och framåt öppnade den 29 mars. 13 461 ansökningar hade inkommit. På de två veckor som har gått, alltså till den 13 april ska jag säga. På de två veckor som detta innebär så har man redan bifallit 4 319 av dessa ansökningar. Och beloppet som man har beviljat är 699 miljoner om man ska jobba vidare. Varför gör man det snabbare nu? Jo, därför att vi har steg för steg se till att de kan anställa ytterligare personal. För det är ju, som jag har sagt tidigare i debatten, fru talman, det här är ju en verksamhet som inte fanns i mars förra året. Därför att vi tack och lov inte hade drabbats av en pandemi tidigare. Men nu gjorde vi ju det. Och det är mot den bakgrunden som de har fått resurser. För det handlar inte om pengar, det handlar om att ha kvalificerade tjänster men att ta sig an de många ansökningar som har inkommit. Och då är det ju naturligtvis inte som Alexandra Anstrell försöker säga att det är inga företag som har fått något stöd. De allra flesta har ju både fått korttidsstöd. Det är därför det har utbetalats över 32 miljarder netto sedan mars förra året. De har kunnat få omställningsstöd. Väldigt många som har kunnat få ta del av detta. Stöd vid arbetsgifter, skatteanstånd med mera. Så det är klart att vi i en sån här djup kris, det är många företag upplevt och upplever under alldeles för lång tid att intäkterna tryter. Att det är klart att vi hjälps åt och ser till att vi kan övervintra. Det innebär naturligtvis inte att vi kan lova att det inte blir några negativa konsekvenser. Det tror jag vi alla förstår. Sen är det ju så, fru talman, en del av de frågor som Alexandra Anstrell lyfter är ju svåra för mig att ge mig in i. För att vi har ju den ordningen i vårt land, enligt den grundlag vi har, att regeringen lägger fram förslag till riksdagen, propositioner, riksdagen stiftar lag, sen utfärdar regeringen detta. Sen har vi ett strikt förbud för regeringen och för enskilda ministrar att påverka eller ge sig in i tillämpningen av dessa lagar. Det är ju myndigheterna som gör det. Det är det som är definitionen, särskilt mot enskild då, myndighetsbeslut mot enskild. Det är ju det som är själva definitionen av ministerstyre som gör ett strikt förbud. Och detta lägger ihop det med detta att vi dessutom har en åtskillnad mellan domstolsväsendet och regering och riksdag, vilket jag uppfattar att vi är helt överens om. Det finns till och med ett ord för detta, det heter att man ska inte kvälja dom, som det heter.
Och så länge det här som ju Alexandra Anstrell lyfter, så länge det pågår en sån domstolsprocess, så är jag ju förhindrad att ge mig in i den diskussionen. Så det är klart att, men däremot, och det har jag varit väldigt tydlig med, när det visar sig att man har lagt över 5000 överklagningar på hög, så kallade jag upp ledningen för Tillväxtverket till Näringsdepartementet, och där fick de redogöra för både skälen för detta, men framförallt vilka åtgärder de ska vidta för att se till att det här både blir fart på det, men också att det aldrig mer ska hända. Och där har de ju då redogjort för en åtgärdsplan också, som vi kommer strikt att följa upp kontinuerligt för att se till att den också genomförs, fru talman. Därutöver, som sagt, har vi skjutit till resurser, och vi ser ju att systemet är igång igen tillsammans med många av de andra stödsystemen. Innebär det att var och en som har ansökt kommer att få ersättning? Nej, så är det ju förstås inte. De allra flesta kommer att få det, men för att kunna komma för att det ska vara aktuellt måste man alltså uppfylla de villkor som regering och riksdag har fastställt. Tack, fru talman. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Alexandra Anstrell, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman, och tack ministern för svaret. Å ena sidan så pratar ministern om att man inte får ministerstyre, och å andra sidan så pratar ministern om att man följer upp en åtgärdsplan som man har beslutat kring för att se om den får önskad effekt. Det går uppenbart att göra vissa saker, men bara de saker som regeringen själv vill. Restaurangbranschen går på knäna, och resebranschen går också på knäna. Fru talman, i januari så hade jag en liknande debatt med ministern. Ministern sa då att regeringen, jag citerar, löpande analyserar behovet av erforderliga åtgärder för näringslivet i en mycket svår tid. Jag undrar när ministern ska sluta analysera och istället börja agera. Finns det någon röd tråd i regeringens agerande? Vill inte den rödgröna regeringen ha kvar någon besöksnäring när pandemin är slut? Är det därför ministern och er regering vägrar att agera för de här företagen som har varit livskraftiga och som ska få de stöd de behöver? För de får ju uppenbart inte alla stöd som jag har utlovats. Näringsministern har idag och tidigare hänvisat till en mängd beslut som är fattade. Och regeringen har också tagit fram massa ändringsbudgetar. Ändå så finns det så väldigt många företagare som skriker på hjälp, som inte har nåtts av de utlovade stöden. Det finns alltså företagare som exempelvis Jannica på resebemanning som väntar på att få pengar utbetalda sen i somras. Det är faktiskt helt oacceptabelt. Då måste ju någonting vara fel på riktigt om man ska gå så lång tid. Och om det vore så att det var ett företag som var på det sättet, men nu är det inte bara ett företag, nu är det ganska många. Håller inte ministern med om att det verkar väldigt konstigt? Stöd ska betalas ut till sunda företag. Men hur ska ett företag förbli sunt och ta del av de olika stöden om de inte får de pengar de ansökt om? Det blir lite av ett moment 22. Det håller väl ändå ministern med om. Regeringen har sedan pandemins start lovat och lovat, men det är tydligt bland Sveriges företagare att det uppfattas som att det är mycket snack och liten verkstad. Ministern har tidigare i år uttalat att, jag citerar, vi måste hjälpas åt under den här perioden för att vi ska övervintra. Jag tror mig minnas att ni sa det tidigare idag också. Då är ju frågan, med vilken del hjälper ministern och regeringen till att övervintra när de här stöden inte når fram överallt? Det är lite som att titta på en buffé genom en glasruta. Eller att beställa en maträtt, men sen så går den upp i rök. När kommer regeringen förstå, frågade en företagare mig igår. Förstå att besöksnäringen i Sverige är på väg att gå under. När har regeringen för avsikt att ta sitt ansvar, kavla upp ärmarna och ta beslut som faktiskt ger resultat i slutändan? För ganska länge sedan, den 7 oktober, svarade ministern mig på en skriftlig fråga att man ska analysera och att man ska följa utvecklingen. Då undrar man ju, hur går det med önskan om att följa utvecklingen och med analysen? För egentligen så spelar inget av det någon som helst roll om man inte har för avsikt att agera så att man ser att stöden når ut hela vägen. Debatt efter debatt, fråga efter fråga. Vad krävs det för att regeringen och ministern ska agera för att se till och säkerställa att de stöd som är utlovade också når fram till alla företagare?
Många går nu inte längre på knäna, ministern. Många går på hörntänderna om en sten. Man har belånat sig själv och sina familjer. De har själva inte kunnat tagit ut lön på väldigt länge. Företagare uppmanas att hålla i och hålla ut. Men om stöden inte når fram, hur ska de hålla ut? Man måste ju ändå få mat på bordet. Tack. Tack för det. Då går ordet till näringsminister Ibrahim Baylan. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, sen den här krisen började, eller vi drabbades av den, fanns ju tidigare i Kina, så har ju denna regering både lagt fram förslag och fått riksdagens godkännande för ett 15-tal extra ändringsbudgetar. Ett 10-tal stöd har införts. Många miljarder av skattebetalarnas pengar har utbetalts till företag som ju behöver det stödet, oavsett om det har varit för fasta kostnader, om det har varit för lönekostnader, därför att intäkterna har trytit på grund av pandemin. Så är det. Det är ju faktum. Det kanske hör till att vara i opposition. Jag har ju själv varit i oppositionsrollen i 8 år. Att hela tiden hävda att ingenting händer. Men just den här perioden, Alexandra Anstrell, ja, det är ju faktiskt, det blir ju väldigt verklighetsfrånvänt för de många skattebetalare som tittar på den här debatten. När, ja, ta till exempel ett av stöden, korttidsstödet, där det redan har utbetalts på de här 13 månaderna över 33-34 miljarder kronor av skattebetalarnas pengar för att just se till att rädda så många som möjligt kvar på jobbet och rädda våra företag. Lägg ihop det med omställningsstöd och många av de andra stöden, så är det ju så att de har det effektiva. Hur kan jag säga det? Därför att företagen drabbas. Ja, företagen drabbas därför att vi är mitt i en pandemi. Tyvärr är det ju så. Jag kan säga det därför att när vi tittar till exempel på antalet konkurser jämför 2020, pandemiåret 2020 med 2019, så är det tack och lov färre konkurser 2020 än vad det är 2019. Det är klart att då har ju de här stöden varit effektiva. Därför att alla begriper att utan de här stöden hade antagligen konkurserna varit mångdubbelt högre än vad de är idag. Hur 2021 kommer se ut, ja, det kommer vi naturligtvis behöva titta när det är året klart. Det är mot den bakgrunden vi också fortsätter med de här stöden. Och ja, det har funnits en del fördröjningar och en del problem. Framförallt för de ansökningar som inte har varit kompletta eller där man har haft svårt att få fram rätt uppgifter. Och ja, det har funnits brister. Det har jag redan redogjort för på Tillväxtverket. Och Alexandra, jag försöker ändå tolka mina medmänniskor positivt. Men det lät ju som att Alexandra Anstrell uppmanade mig att gå in i myndighetsutövning mot enskild. Eller lägga mig in i en domstolsprocess som är pågående. Det är ju precis som Alexandra Anstrell säger. Tillväxtverket har ju överklagat till Högsta förvaltningsrätten i frågan om jämförelsemånad. Vilket ju naturligtvis innebär att det är en pågående rättsprocess som pågår. Så att jag tolkar det ändå inte. Jag tolkar mer som en retorisk poäng att säga att ministern minns han inget gör än att uppmana mig till att bryta mot grundlagen eller för den delen ge mig nya domstolsprocesser. För det lät så. Fru talman, det är ett tufft läge. Tyvärr kommer det fortsätta vara tills vi får igenom den här vaccineringen såväl i Sverige som i många andra länder. Och vi kommer behöva fortsätta hjälpas åt. Och då är det både för företagen, men jag skulle också säga för löntagarna. För vi är helt överens om stöden till företagen, om än inte alltid metoderna. Däremot så blir jag ju väldigt förvånad och jag skulle vilja ställa en fråga till Alexandra Anstrell på det sista hon sa, mat på bordet. Jag delar den uppfattningen. Men varför är det viktigt då att dra ner på stödet till löntagare? Varför vill Moderaterna ta bort det extra krisstödet som vi tillsammans med Centerpartiet och Liberalerna har infört när det gäller just den tillfälliga höjningen av A-kassan? Just därför att det är kris och nästan 100 000 fler människor har blivit av med bordet. Nej. Är det inte viktigt för löntagarna att ha mat på bordet, Alexandra Anstrell? Tack för det. Och då går ordet för ett avslutande inlägg till interpellanten Alexandra Anstrell, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Jag tänker ändå att om man tar ett beslut så vill man att det ska bli på ett visst sätt. Och blir det inte på ett visst sätt, då kanske man behöver bestämma om. Jag har mina tidiga inlägg här med ministern försökt påtala att vi har haft den här debatten ungefär hur länge som helst, känns det som. Men inte lika länge som en del företagare har varit utan stöd. Det tycker jag är anmärkningsvärt.
Många människors livsverk, framtidsdrömmar och besparingar som redan är borta. Och många fler kommer försvinna innan den här krisen är över. Det är förkrossande att höra deras historier. Hur de har belånat sig själv, familjer. Hur de ställer om, anpassar och ändå straffas. Ja, vi är fortfarande i ett tufft läge i den här svåra pandemin. Det är ett läge som är tufft för väldigt många. Och då är det ju viktigt att man tar det ansvar som man behöver ta utifrån den position som man har. Då måste man också ta fram åtgärder som fungerar. Och de åtgärder som inte fungerar, där kan man ju bestämma om. Det räcker inte med att regeringen följer utvecklingen noga. Företagare, de uppmanas att hålla i och hålla ut. Men som jag sa tidigare, hur länge ska de kunna hålla ut när de behöver mat på bordet? För att följa en utveckling, det betalar varken räkningar eller mättar magar för våra företagare och deras familjer. Har ministern för avsikt att faktiskt på allvar ta några som helst beslut för att göra skillnad för de här företagarna där stöden inte når ut? Göra några beslut, några förändringar i beslut? Eller är det för mycket begärt? Är det lite för mycket prestige i den frågan, herr minister? Tack. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till näringsminister Ibrahim Baylan. Varsågod. Tack, fru talman. Jag noterar att Alexandra Anstrell inte svarade på min fråga. Varför? Vi är ju helt överens om att vi ska stötta våra företag och företagare. Men varför Moderaterna föreslår att mitt i den här brinnande pandemin dra ner på stödet till löntagarna som har blivit arbetslösa? Också utan egen förskyllan. Varför A-kassan mitt i brinnande pandemi ska dras ner, som ju Moderaterna föreslår. Jag hade gärna behövt höra hur logiken går inom Moderaterna hos Alexandra Anstrell. Men eftersom det sista repliken så kommer det inte. När det gäller stödet till företagen och företagarna. Ja, vi genomför historiskt stora satsningar på ett sätt som inte till exempel fanns under finanskrisen när Moderaterna ledde regeringen. Vi gör det därför att vi tror att det är viktigt att vi hjälps åt under den här väldigt svåra krisen. Se till att i övrigt friska företag, så många som möjligt, kan överleva och övervintra. Den här krisen pågår ju fortfarande och vi kommer därför fortsätta hjälpas åt. På samma sätt så är det ju naturligtvis så att vi också kontinuerligt fortsätter att jobba med att se till att också hanteringen av dessa stöd förbättras. Jag kan vara ödmjuk och säga att när vi införde dem i mars förra året, så var en sak som var absolut viktig. Och det var hastigheten att få dem på plats. Därför att stora delar av det svenska näringslivet var då stod ju stilla. Och det är klart att vi under året både sett till att jobba med att bygga upp organisationen. För det fanns ju ingen som jobbade med det, de här stöden. För de fanns ju inte. Idag är det över 500 personer som jobbar med de här. Och ja, det har förekommit brister. Och då tar vi tag i dem också. Nej, jag kommer inte att kunna lägga mig i domstolsprocesser eller myndighetsutövning mot den enskilde. Därför att det vore ju direkt olagligt så länge de här processerna pågår. Och vad du säger Moderaterna, varför ändrar inte regelverken? Jag tror att det vore verkligen göra sig både företagen och oss själva en björntjänst att ständigt hålla på att ändra regelverk. För då skulle man ju behöva börja om på nytt hela tiden. Det tror jag ingen av oss är förtjänt av. Tack, fru talman. Tack för det. Därmed var debatten med anledning av interpellation 600.